Hallå allihopa, välkommen tillbaka till ett nytt 90G-avsnitt igen. Efter ett tag, som alltid med min YouTube-kanal. Men den här gången så ska vi faktiskt göra något... en liten grej. Vi är i Osiris nu som ni ser. I den staden som vi är vana, som vi alltid har bott i nästan hela vårt liv. Fast typ bara några år. Men vi ska faktiskt... flytta härifrån. Förmodligen inte helt permanent, men vi kommer flytta och vi kommer besöka och bo i en ny stad som har grundats. Och jag har packat lite smått, men de har sagt att det ska finnas tydligen gratis material där borta, så jag kommer inte behöva packa för mycket. Så jag går helt enkelt på det och så får vi se vad de har för material. Jag anpassar mig nog ganska bra och bygger med det som finns. Men vi ska kolla här då. Så vad har vi packat med oss? Vi har packat med oss pengar. De ligger alltid där, men vi har en hel kylkelåda med golden carrots. För jag vet inte hur länge jag kommer vara där. Kommer jag spela där väldigt länge, då kommer jag behöva mat och jag behöver golden carrots som mat. Jag kan inte ha något annat, så ja, jag har packat väldigt mycket mat i alla fall. Likaså med raketer har jag också packat lika mycket, så det är full kylkelåda. Och sen har jag ju allt resten som jag har i min ender chest. Så jag tror vi ska vara ganska förberedd för det här. Och jag har mina tools och allting. Så vi... jag tänker att vi försöker göra ett... vi gör ett försök till att dra dit då. Jag hade en grej först, en tanke. På att jag skulle dra dit i Overworld. Men... eftersom att jag inte riktigt har varit med från början i den här staden. Och jag tänkte liksom så här att... Har de dragit dit, för det kan vara värt att nämna också att den här staden ligger typ 100 000 block här, eller från Nirethia. Och har de liksom gått igenom den resan, då ska jag också gå igenom den resan liksom. Men det har inte riktigt funnits den tiden till att spela Minecraft de här dagarna. Så jag känner att gå 100 000 block just nu har jag inte riktigt tid med. För det kommer bli typ gå den vandringen, sen pausen när jag kommer fram och sen spela vidare nästa dag eller någonting liksom. Så jag tänker vi försöker göra det så lindrigt som möjligt liksom. Och då är vi framme i Nirethia. Då ska vi se här då. Vi kan ta ner F3 och se om det är den här vägen vi ska åka på öst. Ja, det ser ut som det är rakt igenom. Då ska vi se, då har vi kommit till någonting. Lovica. Är detta nyaste nya? Detta är väl nyaste nya, va? Men... jag tror det är nyaste nya i alla fall. Så det ska finnas någon väg här. En portal... Nether Fort. Oh! Kan det vara den här? Eller? Här kan det vara, va? Ta att det här, va? Detta är för mig rakt igenom. Jag skulle tippa på att det är hitåt. Snälla, flytta på dig. Det är bara en känsla jag har någonting med att det här är fel väg och jag kommer behöva åka hela vägen tillbaka för att ta en ny väg. Wow, vad händer? Allt snör runt omkring. Vad händer? Japp, där finns det lägen. Ja, titta här. Vi har lyckats hitta en sväng. Det borde bara vara här någonstans. Precis någonstans här.
Om jag har gjort min uträkning rätt och om detta är rätt håll, vilket det ser ut som att det är. Vi har en portal. Först ska jag bara slänga av mig lite skräp som jag har plockat på mig. Så. Då ska vi se om det här är rätt ställe eller inte. Spännande. Okej, vi har kommit till något ställe. Spruce, sten. Det är massa material här, så båtar som flyger. Där borta har vi två stycken. Det är kia som springer. Hallå? Vem gör det? Hallå? Kraftan! Tjena, oj, hjälp! Hej! Tjena! Du är här nu? Ja, ja, ja. Har du läst igenom alla regler och allting? Vi har tusentals böcker här att läsa. Ha. Har du ungefär en timme att läsa? Nej, jag kom precis. Så. Men, ja. Vill du ha en liten introduktion? Ja, visst. Ja, jag trodde att du kände mig, men hej, jag heter Marcus. Ja, Eller har du menat till staden? Oh! Jag tänkte fel. Jag tänkte bara... Jag skulle behöva ändra mina öron lite för att det låter som att du är en grotta för mig av någon konstig anledning. Då har du väldigt konstiga öron. Så nu tror jag det ska jag låta på. Hej. Låter jag som jag är en grotta nu? Ja, det gör det faktiskt. Jag har ingen aning om att fixa det. Ja, men nice. Ja. Okej, men praktiskt har ju ett grej med den här staden är att vi bygger tillsammans. Det finns ingen valuta. Allt är allas praktiskt taget, fast obviously till viss mån. Om du bygger ett hus till exempel, så vill vi obviously inte att folk ska bara gå dit och riva det bara för att tänka att de äger det. Så det är common sense som gäller praktiskt taget. Och varje lördag så kommer vi ha ett event. Det vill säga vi alla spelar tillsammans. Och på lördagar kommer vi också ha en omrustning på olika saker som medborgarna kommer med förslag till. Så till exempel om någon vill göra någonting jättestort, då kan du ta upp det på lördagen och så får alla som är där rösta på det. Ifall det borde göras eller inte. Och jag håller på att bygga upp den hallen just nu här borta. Det är den vita byggnaden som är där. Men kolla inte på den för noga, för den är inte fin än. Du får gärna hjälpa till att bygga. Jag ska zooma lite extra. Nej. Inte zooma nu, jag kommer hit. Det finns mycket böcker att läsa. Så praktiskt är regler och riktlinjer. Det kan du läsa på din fritid. Men det är så här lite mer generella grejer, som några idéer vi hade och såna här saker. Över hur staden blev. Eller hur det skulle bli. Och sen har vi intressen och saker att göra. Den här boken... Praktiskt taget i den här så skriver man upp sig på saker man är intresserad av. Och ifall du är intresserad, till exempel den här då, första grejen är murbygge. Om du är intresserad av att bygga mur, då kan du skriva upp det där och så kan du ta kontakt med mig då, eftersom du ser att jag är där. Och så kan vi bygga det tillsammans till exempel. Eller town center, casino, parker och så vidare, du vet. Och det finns upp till 97 olika grejer här i. Så skriv upp dig på allting du är intresserad av. Det behöver inte vara att du bygger det direkt. Det är bara vad du är intresserad av. Så om till exempel här då, parker. Liksom, vi ser Kia, Olof och Baranka här. Så optimalt sett så ska ju de kontakta varandra och bygga det tillsammans. Liksom. Så att det blir lite gemenskap i det så sätt. Så den boken kan du gärna se sedan efter vi har snackat här. Plocka upp och bara skriva in dig på allting du är intresserad av. Och grejer, anledningen varför det finns så många sidor är bara för att jag har suttit och kommit på massor olika grejer som folk kan vara intresserade av, så att man ska slippa komma på idén själv, utan att när du läser boken ska det kanske vara en sån här det hade varit kul att göra, och så kan du skriva upp det på det liksom. Ja, just det. Själva målet med staden, vad ska man säga, det är halvseriösa målet med staden är väl att vi ska klå resten av världen är typ allting. Så det ska vara största muren, största staden, största vetefarmerna, största, liksom, allting ska vara det bästa och största, du vet. Det är det som vi vill åstadkomma. Så om du bygger typ någon farm eller någonting sånt, försök gärna kolla upp vad som är den bästa på servern och försök göra en bättre variant. Så blir det liksom som ett mål liksom i det.
Mestadels för clickbaits på YouTube. Men i alla fall... Men det är i alla fall lite grej. Och sen har Smurr också lagt till en bok här där man kan skriva in namnförslag. Så det här är en sak som vi kommer rösta på nästa lördag då, helt enkelt. Och här är Nikita, en väldigt snäll medborgare som aldrig vill kolla på mitt hus för att bygga det bättre. Ja, men det är så här. Hon säger bara nej vad jag frågar. Jag fattar inte varför. I alla fall, hon håller på att bygga stadens träfarm just nu. Och förhoppningsvis världens största träfarm. Alltså, tanken är ju att det ska bli det. Men jag tror att den kommer bli ungefär i samma storlek som Kurumas. Ja, det kommer bli exakt mycket större än hela världens träfarm som, ja, som jag har just nu liksom. Ja, om du tycker att, eller om du inte vet riktigt vad du tycker om staden, så kan du bara lyssna på de här nöjda kunderna. Nikita. Ja, och det var vad jag tänkte. Okej, lyssna inte med det. Det är inte bra. Aha, okej. Okay. Jag tror alltså, jag ska... Nej. Jag glömde att nämna att allting är gratis här. Det är bara att ta saker. Så om du behöver bygga någonting så finns det lådor här man kan ta ifrån. Om du undrar vilka du kan ta ifrån så står det skyltar här. Där det står så här, Marcus Kjölker som är rosa och vita med namn är fritt att ta. Och lite sådana här grejer. Det jag tror att allting är väl egentligen fritt att ta just nu. Ja, så hela den här väggen är fritt att ta från. Okay. Vi har redan lite farmer och grejer. Vi har redan två XP-farmer, en guldfarm och en guardian-farm. Och vi har också och en creeper-farm. Ja, och en oak-farm. Och så har vi lite får där uppe för man behöver ull. Vi har också en allay-farm som Ris håller på med just nu. Så man kan köpa kompisar därifrån. Det vill säga Alleys. Såklart. Och sen har vi också ett litet bostadsdistrikt här. Så om du vill bygga upp ett litet hus så kan du gärna få göra det bredvid de andra. Så att det håller sig på samma ställe där faktiskt. Men rent teoretiskt sett, det är fritt att bygga vart du vill. Och det finns faktiskt en liten karta här borta. Som jag har tagit och byggt upp. Och den är här bak. Den ska inte vara här, den ska vara i stadshuset sen när jag väl byggt klart det. Men här uppe så kan du också se att vi har markerat ut vad saker är. Så om du har zoom eller någonting här bara så kan du se fabriksdistriktet i den där kala ytan till vänster om oss. Centrum i mitten, där kan du se risbor, allmän gruva, fårfarm, Nikitas hus. Hon har en helt egen kategori tydligen av hus. Och till höger där nere i havet så kan du se Creeper Farm, Guardian Farm och Raid Farm. Exakt. Och sen har vi Fattiglandet här också och det är swamp-område. Så vill du bygga rötna, äckliga hus så är det där man ska bygga. Okay. Ja, det är väl poängen än så länge. Och här har vi Kia. Sätt igång din röst. Hallå. Hej, Kia. Kolla, lyssna bara på dessa nöjda kunder. Luktar det på dem? Hallå. Jag missar poängen där. Vänta, va? Du är nöjd kund i den här staden. Ska du berätta hur bra du trivs här? Jag tror det var han som är nöjd kund. Ja, varför skulle du ens lukta på en nöjd kund? Så, du lukta på en nöjd kund? Okay, så... Men vad fan, Olof? Där uppe är du. Att... Okej, okay, du då? Du är en nöjd kund. Kolla, lyssna bara kund. På dessa nöjda kunder. Olof, säg hur bra staden är. Jag vill ha fri från den staden flera gånger. Nej, men va? Okej, okay, så för att summera då. Vi har en som inte har någonting att säga om staden. En som luktar på mig. Och en som är fri från staden. Det här är inga bra recensioner. Jag tror att det är dags för mig att... Nej, nämnde jag att allting var gratis? Ja, just det. Gör som jag begravd i ett hål och så... Alltså, nej, men vad? Och sen så lever du i ditt hål för resten av livet. Ja, det... Ja, det låter första jag gjorde, jag åkte iväg och byggde ett hus i ett hål. Så ja... Alltså gud, det här är inte bra alltså. Vi losar honom ju, hallå. Jag ska sälja kaniner. Oj, nej. Vi har gratis goat bones. Eh?
Nice. Ja, just det. Och just det, jag har slängt min sån. Jag tror jag har en sån fast jag glömde den i Osirien. Så. Här borta, här finns bara att plocka. Ja, det är en tjej. Det är bara att plocka. Det finns ett fattigland. Mm-hmm. Ja, kolla hur kul. Lyssna bara på den där Hornets nöjda kunder. Liksom. Ja, just det. Är det någon som har byggt det fattiglandet ändå? Nej. Ja. Alltså, Star har bara funnits i 2 dagar nu. Ja. Ingen har hunnit vara fattig när det inte finns valuta. Knappt 2 dagar. Det var ju liksom igår kväll som vi kom hit. Ja, okej. 24 timmar här. Det finns ju typ bara 5 hus än så länge. Ja. Vi har nästan fler farmer än vad vi har hus just nu. Ja, jag tror det. Men jag vill ha någon som är bra på terraforma. Ja, vänta, jag ska se om Kraft har skrivit upp sig för terraformning. Ska vi se. Jag har för övrigt en kompis som inte fyller ut. Det är bästa med staden. Du, alla vi som står här uppskrivna där förutom Nikita. Och du kollar det där. Jag tror det var hörni, kom hit då. Ni ska terraforma oss. Det här är bara skit. Jag ska fly. Jag har redan försökt fly 2 gånger, men de lockar bara med gratis saker. Så. Jag har sagt att det är gratis här. Är det gratis? Ja, gratis. Ja, just det. Gratis gold horns. Oh, nice. Allt här är gratis. Allt här är gratis. Allt är gratis. Att land är gratis. Ja, jag ska gå och ta på min kompis till Fellur nu, så att hej då. Ja. Ska du döpa din kompis till Filur? Lycka till. Filur? Åh, men kolla här! Kolla här! Duno! Du vet i alla fall om man säger någonting bra om den här staden. Lyssna bara på dessa nöjda kunder. Duno. Han kan inte prata. Vad är detta? Vad har jag kommit till? Lämnade jag och Siri för detta? Hej! Hej! Jag är inte nöjd. Ja. Jaha, du hörde mig? Jag hörde, jag kunde bara inte svara. Ja. Ah, okej, okay. Kör. Berätta, hur nöjd är du nu? Jag är jättenöjd. Alltså, du vet, jag... Va? Ser du det här? Jag har fått så mycket koppar genom att smälta i den här, eller i maskinen. Va? Och sen om du kollar här borta. Kolla. Så finns det finns massa skog och sånt. Och du vet, här kan man bygga saker. Så det är jag jättenöjd med det. Ah. Har du markerat ut vad du har byggt här i skogen? Va? Du har inte markerat ut din skog? Jag har inte börjat bygga, men jag ska bygga. Det kommer bli jättebra, hoppas jag. Exakt, lyssna bara på dessa nöjda byggare. Han kanske inte börjar bygga än, men han är ju bara i alla fall den som lät i alla fall att ha, alltså försöka få en glad anledning på här. Alla är lite osäker. Jag är lite intresserad över hur ser husområdena ut än så länge. Någon som vill guida mig? Ja, exakt. Det är vårt bästa område. Vi kan ju ta och kolla in det kraften. Ja. Du kommer aldrig vilja lämna om du kollar på det här stället. Ja, det är... Och det finns en väg dit. Den är bara osynlig. Så kan man simma. Okej. Och sen kan vi gå igenom det här extremt trånga. Vem är det som fick det här? Kia, hallå? Okej, vänta. Här börjar det. Okej. Först har vi Max Mixhus här. Och han har skrivit fel på soptunnor. Han har skrivit soptunnor. Okej. Och ja, han har 2015 crib här. Så han har viktig stil av 2015. Ja. Det ser väldigt fint ut. Ja, nice. Exakt. Så här kan du komma och be om du vill. Ja, okej. Okay. Om vi får be, liksom. Mm. Och sådana grejer. Jag vet inte varför det är en dörr bak. Eller... Ja, det är kanske här dasset är då. Så här, hela världen är dasset. Liksom. Yeah. Ja, okej. Okay, så det här är det. Mm. Sen har vi, om vi... Vad är en skylt här? Bättre än Emil. Ej tillträde för Emil. Du, läs inte det. Vi har inga grannfejder eller så. Alla är glada varandra. Vi kan fortsätta gå dit bort. Ja, bara vända huvudet. Jag kan i staden här för runt om. Hej då. Du, Ris! Är du en nöjd kund?
nöjd. Okej, säg till VS då. Han är jättenöjd. Han ville bara inte säga. Han var så himla nöjd över det. Ja, men han sa inte extremt nöjd med frågetecken. Han sa att han var nöjd. Mm. Ja, jag har sagt, ja. Han sa nöjd. Så han yttrar ordet nöjd. Det gör han. Ja, okej, ja. Du behöver inte tänka på tonfallet och sånt. Liksom. Här har vi Smurres lilla hydda. Det är det första huset som faktiskt byggdes här. Mm, okay. Jättefint och sånt. Ja, hans stig här går till alla block förutom in i dörren. Tramissar då. Jag gillar inredningen. Det ser väldigt klart ut och luftigt. Det är väldigt familjärt med det jag är van vid. Mm. Ja, just det. Det här kanske du liksom kör igen. Alltså. Ja. Liksom. Alltså, det ska vara mycket, mycket större hus som har ingen inredning. Då känner jag mig hemma. Här borta har vi Kias hus som inte har en skylt. Det är nya huset. Mm. Ja. Ja, nice inredning. Vi sitter kistor och sånt här. Här är garageporten här bak. Hon sover i garaget. Okej. Okay. Ja. Och sover sig två sängar samtidigt. Utegård. Och här finns en bro. Brygga med. Helt egna brygga. Mysig liten fiskeplats. Ja, exakt. Man ser all lax. Typ jag hade ingen fisk att spela på. Exakt, fem laxar i en laskask. Laxask. Och sånt. Ja, du vet hur det är. Något sånt där. Ja, okej. Okay. I alla fall. Vi kan gå runt det här. Och sen här borta så har vi Emils hus. Mm. Den här Emil kan definitivt stava till sitt egna namn på hans super här. Han har inte alls skrivit med två L på sitt egna namn. Ja, det. Så, och här är hans hus. Jag har faktiskt inte varit inne här. Åh, han har glasflaskor liggandes ner så att vattnet rinner ut. Jag har en kork på i alla fall. Ja, det är sant faktiskt. Mm. Här har vi, det ser fint ut här. Alltså. Han har en liten övervåning här också. Ja, just det. Ja, det här sängen är. Ja, nice. Han har i alla fall inredning. Ja. Och går han i sömnen så kommer han bryta sina ben och falla ner här. Så det är liksom lite safety. Gärna. Så. Ja, men det är lite mysigt område. Ja, eller hur? Positiva tankar, det är det vi vill ha här. Men det är fortfarande bara en som har pratat gott om den här stan. Ja, true. Fast den ena sa faktiskt nöjd. Okej. Här borta har vi den allmänna gruvan som man får gå och gräva i om man vill. Okej. Den här bärnen är själva bärnen på kartan. Åh, vänta. Lägger ni till? Kärven som skriker. Jag tror att här finns faktiskt en liten bit ner här. Så finns det så här fint lush ställe, du vet. Ja, det är precis. Så det är väldigt fint. Och det är definitivt man-made och sånt. Fast att du vet, jag tror det är här, va? Ja. Här. Kolla. Lush och grejer, liksom. Nice. Ja, det är det. Ja, exakt. Byggt av Skoffert helt själv. Ja. Ah. Coolt. Obviously. Helt man-made. Liksom. Och det finns faktiskt ett ställe som är också absolut självklart 100% man-made som är i berget här borta också. Mm. Det är också ganska fint. Tog 3 dagar att bygga upp. Staden är kanske bara 24 timmar liksom, gammal. Men om vi flyger här, har du raketer? Ja. Okej, om vi flyger här. Och sen hit bort. Oj, hjälp, jag flyger i all evighet. Oj, jag kan inte flyga. Wow, vänta. Här borta. Ja. Ser du det här lilla hålet här? Ja, så. Det här hålet är helt sinnessjukt. Ja, det kan man ju definitivt säga. Det som, jag tror att det här är typ så här bergsguden som vi måste mata. För det är hans bett här liksom. Ja. Han måste käka grejer liksom, för att vara nöjd. Annars kommer man äta upp hela staden. Mm. Det har vi 100% gjort. Ja, eller jag menar såklart att han sjunger glada visor. Typ, på det är en positiv grej. Ja, just det. Ja. Ibland hör man så här,
Du är från den här grottan liksom. Lite sådär. Det är så han skriker lite då och då. Ja. Liksom. Men det är nice. Och sånt. Ja, det kan jag tänka mig. Ja. Ja, exakt. Och ja, bra saker, positiva tankar, liksom bra progress, snälla invånare. Jag försöker bara tankesprida glada grejer här nu. Det kommer finnas ett skyskrapeområde. Ja. Lika stort och sånt. Ja, det. Det är att Jeftella har varit intresserad av att bygga i. Ja. Jo, det är såhär. Så vi behöver broar här, men det ska Nikita bygga. Men hon håller på att bygga en träfarm just nu så hon kan bygga broar. men det är nog det. Och obviously 2000% mer egentligen, som jag inte visar just nu av ingen anledning alls. Gratis mat. Gratis mat. Ja, just det. Glömde vi säga att allting var gratis? Ja, det är ju, jag har dock tagit med mig typ en hel kylkelåda med guldmorötter. Men det är bra. Då kan du dela ut de andra. Så att vi kan sno av dig gratis. Vänta, det är jag som håller guldmorötter-businessen. Ja, nu är de gratis. Ja, exakt. Nu är det gratis. Så fort du gick igenom den här portalen borta blev allting gratis. Nu måste du dela med dig. Alla kläder. Ja, exakt. Det är ett rån. Nej, nej. Nej, men ja, alla har ju bidragit med sina grejer. Så det så. Jo, men jag kanske har någonting jag kan bidra med. Ja, och du behöver inte bidra heller. Men det är ju menat att det ska jobba som ett kollektiv liksom. Så. Ja. Så egentligen ska man kanske lämna allt hemma och sen köra allting på måfå, men många har tagit med sig saker och donerat det, allt är inte sånt, liksom. Ja, men material, alltså byggmaterial har jag ingenting med mig. Jag tänkte att allt var gratis. Ja, men det är sant. Eller jag har säkert lite i min ender chest, men det är så här osorterat saker, så det var en massa random block. Ja, jag ska fortsätta bygga, men trevligt att träffas och sånt. Tänk positiva tankar. Ja, det jag ska jag försöka. Ja. Jag ska sätta upp skyltar eller något. Ja, hej då. Jag kommer dö här.